Han gick ut för att köpa choklad. Han hörde ett konstigt ljud. Han vände sig om, men ingen såg, så han gick vidare mot affären. Han gick ut för att köpa choklad, men han hörde ett konstigt ljud. Han vände sig om för att titta var det var, men det var ingen där, så han gick vidare till affären. Han kom på att han kunde gå hem, för han behövde ingen chokladpad. Hade ju nämligen i sin egen toalett massor av brun gegga. Mitt i den, där var i natten. Han gick ut för att se vad som det var som lät så konstigt. Han vände sig om och tittade bakom ryggen, och där så såg den och jättekonstigt. Och lite monster med sabeltandade tänder där bakom träsket. Han ville se om man kunde få komma hem och också äta av hans choklad.